Visste ni att det finns ett ställe som är bättre och vackrare än Disneyland? Pargas stad är en pärla i den finska skärgården där vyerna är bland de vackraste i hela världen. Den friska havsluften och fågelkvittret ger dig en känsla som inte går att beskriva med ord. Då man förflyttar sig från havets brus mot centrum kan man njuta av de otroliga sevärdheter som gör Pargas till den idylliska stad den är. Väntetider, öppettider och kundbetjäning är av första klass. Det finns inget att klaga på. Om något råkar vara stängt eller man hamnar vänta en timme eller två kan man alltid ta en promenad i den vackra centralparken. Pargas har massor med roliga aktiviteter. Det finns alltid något att fördriva sin tid med. Risken att bli uttråkad är minimal. I hjärtat av Pargas finns Malmen, den livligaste gågatan som mängder av människor besöker varje dag. Det är stadens egna lilla Times Square. Varför spendera pengar på att resa när man lika bra kan besöka Pargas?